Vi drar igång frågandet på denna stad. Och då säger vi så här. Vi ska strax få en glimt från ett hus i Innsbruck. Ett hus med ett förgyllt tak. Här inne finns OS-museum, stadens olympiska museum. Vilket också leder oss in till filmbilder från olympiska spelen i Innsbruck 64 och 5 milen. Men å andra sidan hade vår skidkung från Limetsforsen haft just det här loppet som sitt mål under de många hundra träningstimmarna under sommaren och hösten och förvintern. På den här tävlingen satsade han all den kraft och vilja han hade laddat upp. För 5 milens ville han vinna. Och publiken i skidstadion visste nu att det var segraren som körde mot mål. Sven Plex Pettersson var det som beledsagade oss här under dessa klassiska bilder. Och frågan på detta är, det är en tredelad fråga. Vem vann 5 milen? Vem kom tvåa? Och vad hette den store skidåkare som vann både 15 och 30 kilometer vid samma olympiska spel, nämligen 1964? Ett poäng för varje rätt svar. Vi kopplar undan första och går in till dressinen. Mm. 64, vem vann 5 milen? Sixten Jernberg vann 5 milen. Det var enda loppet han vann det året. Vi får kolla med tågmästaren sen, men jag är tämligen bergs för att det var så. Sixten vann 5 milen i Innsbruck 64 alltså. Vem kom tvåa? Var det Assar som kom tvåa, Assar, eller var det Mäntyranta? Det var någon av de två, men... Nej, Assar var det väl inte. Vi säger Mäntyranta. Ja. Och som vann 15 och 30 kilometer, sa du? Ja, det är en och samma person som vann 15 och 30 vid dessa olympiska spel. 1964. Vem var det? Ja, frågan om det var med Mäntyranta eller Grönningen möjligtvis. Harald Grönningen. Vad säger du, Monica? Ja, där är jag lämnar över helt och fullt till dig. Ja. Det gör jag. Ja. Då känner jag en oändlig press på mig, men jag säger Grönningen. Ja, då har vi fått ett svar inifrån dressinen. Ja, men idrotten är väl bevandrade. Nu är vi ute på... Eller vi. Vi är ute på fel spår. 5 milen 64. Vem som blir vann där? Jag föddes 73. Ja. Jo, jag var visserligen född 64, men vi hade ingen tv. Nej, alltså det här får bli rena gissningar på allting här. Vem tror ni vann 64? Ja, han som hela tiden ville vinna. Han var finne då, var han väl. Ja, var han säkert. Ja, men... nej, jag vet inte. Sixten Jernberg är den där jag kommer ihåg. Jag säger Sixten Jernberg. Vem kom tvåa? Ja, det gjorde inte Sixten Jernberg i alla fall. Utan det var hans bror, Sven-Erik Jernberg. Tvåa, fanns Assar Rönnlund då. Då säger vi Assar Rönnlund. Ja, det säger vi. Vad heter den stora skidåkare som... Mäntyranta. Och ni säger det. Ja, det gissar vi på. Ja. Du, jag ska säga detta, att det är helt fantastiskt. Vi har fått ett fullständigt korrekt svar inifrån... Ja! Sixten Jernberg segrade på 5 milen. Tvåa var Assar Rönnlund och finländaren Eero Mäntyranta vann 15 och 30 kilometer. Jag tyckte väl jag kom ihåg det. Ibland tror jag på under. Ja, där ser man, det krävs inte tv. Man kan sånt ändå. Ja, sånt där sitter ju och så. Kan inte alla. Åh, vad härligt.